Hallå! Välkommen till min lilla kanal Free Souls. Jag vill hylla, hedra och fira någonting som verkligen förtjänar att hyllas, hedras och firas. Nämligen vårt fantastiska immunförsvar. Det här fina raffinerade systemet som är nedärvt sedan generationer och som faktiskt har väldigt stor del i att vi människor har överlevt i ungefär 200 000 år hittills. Så det är helt fantastiskt. Och man kan stärka det här fina systemet genom att till att börja med då i grunden vårda kroppen. Att man ger kroppen bra mat, lagom med rörelse, lagom med vila och lagom med sömn. För en kropp som mår bra har oftast också ett bra immunförsvar. Så det är liksom grunden. Men man kan också tillföra vitaminer och mineraler för att boosta och stärka immunförsvaret. Och då är det ju också där att tänka kosten i grunden, att man äter en varierad och balanserad kost så att man får i sig bra med vitaminer och mineraler redan via kosten. Men man kan ju också boosta extra med kanske till exempel att göra shots. Att man tar en massa bra frukter och grönsaker och annat hälsosamt och mixar ihop och dricker som en riktig vitaminboost. Eller så kan man fixa ett bra kosttillskott. Och då kan man ju googla liksom vilka som är bäst i test och sådär, så att man får en bra produkt. Och då kan man tänka på också att försöka få in hela spektrat. Att man köper någonting som innehåller alla vitaminer och mineraler så att man har som en bra bas. Och om man vill så kan man ju kolla också. Man kan ju göra en hårtest till exempel för att kolla vad man har brist på. Jag rekommenderar det därför att hårtester, då ser man väldigt bra vilka vitaminer och mineraler man har brist på ute i kroppen, ute i cellerna. Blodprov tycker jag är lite tveksamt, för att blodprovet det visar ju vad man liksom har just nu. Har man ätit då någonting som var massor med vitaminer och mineraler i alldeles nyss, då kanske blodprovet visar att man inte har brist på någonting fast man i själva verket har brist ute i cellerna. Så att håranalys är ett bra tips. Och det kan man ju också googla på så att man hittar någon bra ställe som utför håranalyser då. Och sen kan man ju trycka på lite extra då på vissa vitaminer och mineraler som verkligen stärker immunförsvaret. Och ett exempel då som är väldigt viktigt, en viktig vitamin, det är D-vitamin, närmare bestämt D3-vitamin. Och D-vitamin det tillverkas i våra kroppar, det bildas i våra kroppar när vi är i sol. Så är man väldigt mycket i sol, då behöver man kanske inte tillföra så jättemycket D-vitamin. Men är man lite mindre i sol, då behöver man verkligen göra det. Och den mat man kan få i sig D-vitamin via, det är ju då fet fisk och äggula. Och exempel på feta fiskar är ju lax, makrill, tonfisk bland annat. Men man kan ju också då, om man känner för det och känner att man behöver det, tillföra D-vitamin, D3-vitamin via kosttillskott. Det gör jag i form av kapslar. Faktiskt den här varianten. Och det här är ju inte något betalt reklamsamarbete, utan det här är en produkt som jag använder just nu och som jag tycker är bra. Det finns ju andra varianter. Och jag tar då det här i kapselform, för kapslar är väldigt bra, då är det pulverform och lätt för kroppen att ta upp. Så det är bättre än tabletter som jag ser det. Och då tillför man ju det man känner själv att man vill tillföra. Men jag tar 5000 IE per dag. Det är en kapsel som är 5000 IE per dag i de här. Därför att det är det de flesta hälsoexperter rekommenderar att man ska ta, och jag mår väldigt bra på det. Men jag säger ju inte att någon annan ska ta vad någon annan ska ta. Det får man ju avgöra själv, hur mycket man ska ta. Man får ju fundera lite på hur mycket jag är i sol, hur mycket fet fisk äter jag, hur mycket äggula äter jag. Och man får ju avgöra själv hur mycket man vill tillföra. Det viktiga är att tänka på att ha en bra
D3-vitaminnivå i kroppen. För det boostar immunförsvaret. Och en annan vitamin som är väldigt bra för att stärka immunförsvaret och boosta det är C-vitamin. Och jag vet att en del inom skolmedicinen menar på att det inte har någon effekt på immunförsvaret. Men jag och många andra inom hälsobranschen, vi är av uppfattningen att det är väldigt bra. Så att, ja, jag rekommenderar att man ska ta det för att stärka sitt immunförsvar. Och då kan man via mat få i sig det, såklart via citrusfrukter då. Men det finns också mycket faktiskt i potatis och en del bär och färska grönsaker. Och man kan ju även där då förstärka med kosttillskott. Och det gör jag. Jag använder den här varianten. Det här är ren C-vitamin. Kan också i vissa märken kallas askorbinsyra. Alltså det kan stå askorbinsyra. För C-vitamin och askorbinsyra, det är samma sak. Och det här är i pulverform, rent som sagt. Och jag tar ett kryddmått i vatten om dagen. Men om det härjar på en massa förkylningar och influenser och en massa basilusker i farten, då brukar jag ta mer. Då tar jag 2 kryddmått per dag. Men det finns som sagt andra varianter och det här är inget betalt reklamsamarbete, utan jag visar bara det jag använder just nu och som jag tycker är bra. Så att C-vitamin väldigt viktigt också för att stärka sitt immunförsvar. Och sen en mineral som är väldigt bra för att stärka immunförsvaret, det är magnesium. Magnesium. Och magnesium är en bra mineral överlag. Det är en väldigt bra investering i kroppen. För den är med i över 300 olika biokemiska processer i kroppen. Så har man brist på magnesium, då är det väldigt mycket i kroppen som inte funkar riktigt som det ska. Och den mat man kan få i sig magnesium via då, det är till exempel då bönor och ärtor, så kallade baljväxter, nötter, skaldjur, bladgrönsaker, till exempel spenat, och fullkornsprodukter, bland annat. Men jag upplever själv att det är väldigt svårt att få i sig tillräcklig mängd magnesium via maten, för att man måste äta så mycket av de här livsmedlen för att komma upp i nivå. Så att jag äter varje dag kosttillskott också, och i form av kapslar då. Och det man ska tänka på där, det är att det ska vara kelaterat. Och det innebär att det har passerat växtriket. Och det har gjort att det har bundit till sig molekyler som gör att det är lättare för människokroppen att ta upp. Det får så kallad hög biotillgänglighet. Och det är väldigt bra. Och ett exempel på en magnesiumform som inte är kelaterad, det är magnesiumoxid. Och den har väldigt svårt att lösa upp sig i vatten, så det blir väldigt svårt för våra kroppar att ta upp den. Plus att den är väldigt laxerande, så man blir faktiskt väldigt lös i magen av den också. Så det rekommenderar jag inte. Utan de former av magnesium som jag rekommenderar, det är de som slutar på AT. Till exempel magnesiumcitrat, magnesiumglycinat eller magnesiumbisglycinat. Glycinat och bisglycinat, det är 2 olika namn på samma form. Och till exempel också magnesiummalat. Det finns fler former som slutar på AT och de är alla kelaterade, så de rekommenderar jag. Och hur mycket ska man ta då? Hur många milligram per dag ska man ta? Ja, det beror väldigt mycket på hur mycket man gör av med. Det är väldigt individuellt. För att man gör av med mycket magnesium när man stressar, när man dricker kaffe på grund av koffeinet, när man äter salt, socker och dricker alkohol. Och även när man tränar väldigt hårt. Så att det beror ju lite på hur man lever, hur mycket man behöver sätta till. Men då man köper de här bra varianterna som slutar på AT, som är kelaterade, då kan man hålla koll på sin mage, är mitt tips. För att magen, den talar om faktiskt, om den blir väldigt lös då när man tar de här som slutar på AT, då har man förmodligen fått lite för mycket, så då kan man ta lite mindre magnesium. Men blir man hård i magen,
som ofta är ett tecken på att man har magnesiumbrist, då får man ju ta lite mer. Så man kan hålla lite koll via magen hur mycket man ska ta. Och man kan öka upp ganska rejält i början när man börjar äta magnesium för att kolla hur mycket man behöver. Så man kan gå upp i 500-600 milligram och testa sig fram vad som funkar bäst. Och ja, håll koll på magen. Blir den lös, då behöver man lite mindre. Blir den hård, då behöver man lite mer, vanligtvis. Och en annan mineral som också stärker immunförsvaret lite extra, det är zink. Och den finns via mat då, så är det ungefär liknande som magnesium. Det finns i bönor och ärtor, i nötter, skaldjur, i kött också där mycket och i fullkornsprodukter bland annat. Och där kan man också behöva stärka upp i form av kosttillskott då. Det gör jag. Jag tar kapslar på det också. Och även där ska det vara kelaterat. Och exempel på bra former av zink är ju då zinkcitrat, zinkgluconat eller zinkacetat till exempel. Även där slutar det på AT när det är kelaterat. Så att ja, zink är också en väldigt viktig mineral för att stärka immunförsvaret. Och sen är det också väldigt viktigt att tänka på tankens kraft. Vi manifesterar det vi tänker, rent allmänt. Så att vi manifesterar ju även hur vårt immunförsvar ska bli till väldigt stor del genom hur vi tänker. Så det är viktigt att tänka positiva tankar om sitt immunförsvar. Och det är ju faktiskt egentligen inte något svårt, för det är ju ett fantastiskt system. Så att liksom tänka att ja, mitt immunförsvar är jättebra. Att tänka på sitt immunförsvar som en superkraft. För det är ju som en superkraft. Att liksom verkligen sätta ett mindset att jag har jättebra immunförsvar. Jag klarar allt. Mitt immunförsvar, det fixar allt. Att sätta det mindsetet, det är väldigt effektivt. För det stärker och boostar verkligen ens immunförsvar. Så väldigt viktigt att tänka positiva tankar om sitt immunförsvar. Och rent allmänt också, såklart. Och jag skulle vilja avsluta med nu med att verkligen stå upp för vårt fantastiska immunförsvar. Genom att skicka en vädjan till vissa delar inom forskningsområdet. Snälla, snälla. Låt inte pengar och en överdriven experimentlusta riskera att förstöra det här fantastiska systemet som immunförsvaret är. Tänk till innan ni bidrar med och medverkar till att det lanseras produkter som inte är 100% uttestade och godkända. För vad händer om det här fantastiska systemet, immunförsvaret, går sönder? Vem ska då laga det? Hur ska det gå till att laga det? Och går det ens att laga? Så snälla, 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 tänk till både 1 och 2 och 3 gånger. Tack på förhand. Och med det sagt så är det här klippet till ända. Tack fina, fantastiska du för att du har tittat. Gilla gärna, kommentera gärna och prenumerera gärna. För det skulle hjälpa mig jättemycket med den här kanalen. Sköt om dig och ha det så himla gott. Hej svejs!